But he's not scary, he's manly. Mm-hmm. He's manly. Oh yeah. His girl is like sweet candy. Tall and big, got the body of a pig. Got the body of a pig. He's manly. Det är handling, handling och tjuröten och handling. Dansstil ger mig brackadeg, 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 brackadeg. Sang jag är helt mongo, akkurat som han. Yeah.